إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، vi fortsätter att gå igenom Sheikh Fawzans bok om tawhid, och vi pratade i förra lektionen om shirk, och vi pratade om de olika sorters shirk som finns, och vi sa att shirk kan delas upp i två kategorier, den som är akbar och den som är asrar, den som är stor och den som är mindre. Och den stora var då den som fick personen att gå ut från islam, och den mindre var personen var den shirk som fick personen som inte fick personen att gå ut från islam. Och vi nämnde bevisen för det och de olika sorters shirk som då inte tar personen ut från islam och så vidare. Och sen så fortsätter sheikhen och pratar om el-kufr. Och sen efter el-kufr, nästa lektion, kommer han prata om en-nifaq. Och allt det här i islam, el-shirk, wal-kufr, wal-nifaq, wal-fisq, wal-dhulm, alla dessa finns det akbar och asrar på. Det finns en större och en mindre form av shirk, kufr, dhulm, fisq och så vidare. På alla dessa saker och nifaq finns det en större form och en mindre form av dessa saker. Och den större av alla fem är den som gör att personen är kafir. Shirk akbar, kufr akbar och dhulm akbar, fisq akbar och nifaq akbar. Alla dessa saker får personen att gå ut från islam. Och det vi ska prata om idag är shirk. De olika sorternas shirk. Afan kufr. De olika sorternas kufr. Och de säger, sheikhen säger så här. Ta'rifuhum. Al-kufr fil lugha at-taghtiyatu wa sitr. Kufr i arabiska språket betyder att täcka någonting. Att täcka någonting. Därför kan man säga på arabiska om bonden när han sår sina frön, att han gör kufr, han stoppar liksom fröna i marken och täcker dem med jord. Det kallas för kufr på arabiska. Det kan vara kufr på korrekt arabiska. Och el-kufr i shar'an, i våran religion, betyder vad som går emot iman. Diddul iman. Motsatsen till iman, motsatsen till tro. Alltså otro och förnekande. Fa inna al-kufr 'adam al-iman billahi wa rusulihi. Eftersom att kufr är att förneka Allah, förneka tron på Allah och på profeterna. Kufr är att förneka tron på Allah och profeterna. Vare sig denna förnekelse är baserad på tekdib, på att man vägrar att tro på det, eller om det inte finns tekdib i denna förnekelse, det kan även kufr kan även ske med till exempel shak, med tvivel. Att någon tvivlar på Allahs existens, eller tvivlar på att profeten Muhammed sa att han var profet, eller han är osäker. Det här är också en slags kufr. Awli arad, att negligera, att vända sig bort, och vi kommer förklara det senare. Eller al-hasad, att man är avundsjuk. Eller avund, det kommer vi också förklara. Eller al-kibr. Eller kufr kan också vara på grund av högmod. أو اتباع بعض الأهواء الصادة عن الاتباع الرسالة. Eller att man följer vissa lustar och begär som hindrar en från att följa profetens budskap. Men då den som förnekar Allah subhanahu wa ta'ala och profeterna är den värsta av kufr, den är då värre än de andra. Och på samma sätt, den som har el-juhud, den som vet att det här är sant. Han vet att islam är sant, men han vägrar att acceptera det. Det här kallas för juhud. Och det var det som Fir'aun hade. Han visste att Musa a.s. kom med sanningen, men han vägrade att acceptera det. No.
Och vissa ulemar nämner att ordet kirk nämns ibland i sharia, och det här är inte från Fauzans kalam utan det är från andra böcker, att kirk nämns i sharia och betyder ibland kuffer, och kuffer nämns och betyder kirk, att de ibland omfattar varandra. Men de säger att kuffer är mer generellt, kuffer är ett generellare ord än kirk. Så all kirk är kuffer, men all kuffer är ju inte kirk. Och då kuffer har nämnts i Koranen, så har det för det mesta nämnts i benämningen av kufrul akbar, den stora kuffer som för människan ut från islam. Och Sheikh Fauzan fortsätter att säga de olika kategorierna av kuffer. النوع الأول كفر الأكبر يخرج من ملة وهو خمسة أقسام. Den första kategorin är كفر الأكبر, den stora kufr som tar människan ut ur islam. Och vissa kallar även denna kufr för i'tiqadi, den kufr som går tillbaka till en persons trosuppfattning. Det har med hans tro att göra, till skillnad från den andra kufr, den lilla formen av kufr eller mindre, som kallas för ett kufr al-amali, som har personens gärningar att göra. Och denna kuffer som för människan ut från islam är fem kategorier. Och dessa fem kategorier har sheikhen tagit från Al-Wajibat Al-Mutahattimat, den här boken som, där man har samlat ihop vad Sheikh Mohammed ibn Abdul Wahhab har sagt. Och där han då har kommit fram till att kuffer kan delas upp i fem stycken kategorier. Och sheikhen säger den första kategorin är kufr takdib, den kufr där man förnekar. Och dess bevis är Allahs uttalande: وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمْ مَثْوًا لِلْكَافِرِينَ. Och vem gör en värre synd, eller vem gör mer orätt än den som hittar på lögner om Allah eller förnekar sanningen då den har nått honom? Är inte helvetet en boning för dessa förnekare, för dessa otrogna? Och bland denna kuffer är att förneka profeternas budskap, att förneka Allahs bok, hans profet, och även idag att förneka Allahs subhanahu wa ta'alas existens eller Allahs rätt att dyrkas. Och den andra kategorin av kuffer är kuffrul iba wal istikbar, den kuffer som har med högmod att göra och att vägra. Att en person i högmod vägrar att acceptera sanningen fast han vet att det är sant. Och dess uttalande, dess bevis är Allahs uttalande: وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Och då Allah sa till änglarna att gör sujud till Adam, så gjorde de alla sujud förutom Iblis. Han vägrade och var högmodig och var därför bland al-kafirin, bland förnekarna och de otrogna. Och i den andra versen, eller denna vers finns ju i surat al-Baqara, vers 34. Och en annan vers, i en annan vers säger Allah subhanahu wa ta'ala att Iblis säger: قَالَ أَنَا خَيْرٌ مِنْ خَلَقْتَنِي مِنْ نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِنْ طِينٍ. Att då sa Iblis, när han vägrade att göra sujud, han sa: jag är bättre än honom, du har skapat mig av eld och du har skapat honom av lera. Och ulema nämner att denna kategori av kuffer är den som är vanligast hos profeternas fiender. Det här förnekandet, denna sorten av kuffer, är den vanligaste hos profeternas fiender. Och det var den kuffer som Iblis begick, alltså högmod och vägran.
Eftersom att Iblis förnekade inte Allahs existens. Eller hur? Men han var högmodig och trodde sig vara bättre. Och samma sak, alla de som kände till profeterna, att de kom med sanningen. Som till exempel Firaun, han visste att Mosa kom med sanningen. Och samma sak judarna. Allah säger فَلَمَّا جَاءَهُمْ عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ. Och det som de kände till kom till dem, så förnekade de det. Alltså de kände till att profeten sallam var en riktig profet, då förnekade de det. Och samma sak Abu Talib. Abu Talib kände ju till att profeten Muhammed sallam var profet, som han till och med sa att jag vet att denna religion är den bästa av religioner. Men vad sa han på dödsbädden? Han sa på vägen av Abdul Muttalib. Den är på Quraysh väg av att dyrka statyer och så vidare. Och den tredje kategorin av kufr är kufr och shak. Och huwa kufr och dhann. Det är den kufr som kommer ifrån ett shak, tvivel. Som är motsatsen till al-yaqin. Motsatsen till övertygelse. Och yaqin, övertygelse, är någonting som man måste ha för att uppfylla la ilaha illallah, villkoret av la ilaha illallah. Och dess bevis är Allahs uttalande i surat al-Kahf, vers 35-38, där Allah subhanahu wa ta'ala berättar om de två männen som hade en varsin trädgård bredvid varandra. Och Allah berättar att den ena, vad som skedde, att han då sa وَدَخَلَ جَنَّتَهُ وَهُوَ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ قَالَ مَا أَذُنُّ أَن تَبِيدَ هَذِهِ أَبَدًا وَمَا أَذُنُّ سَاعَةَ قَائِمَةً وَلَئِنْ رُدِدْتُ إِلَى رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا قَالَ لَهُ صَاحِبُهُ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ أَكَفَرْتَ بِالَّذِي خَلَقَكَ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ ثُمَّ سَوَّاكَ رَجُلًا لَكِنَّ هُوَ اللَّهُ رَبِّي وَلَا أُشْرِكُ بِرَبِّي أَحَدًا. Så på svenska kan betyda: och han gick in i sin trädgård med högmod och otro, men skadade endast sig själv och sa: jag tror inte att denna någonsin kommer att förtorka eller försvinna, alltså denna trädgård. Inte heller tror jag att den yttersta stunden kommer, alltså domedagen. Men kommer den och jag förs till min herre, ska jag säkerligen få någonting ännu bättre i det ställe. Och hans kompanjon sa under samtalet: har du förnekat honom som skapat dig av jord? Alltså Adam, han skapade din förfäder av Adam av jord, därefter en droppe och till sist formade dig till en människa. Yani akafarta, alltså har du förnekat, du har begått otro, då du har tvekat på att Allah subhanahu wa ta'ala kommer att återuppliva dig på domedagen. Så den här mannen, han var tveksam. Han sa: jag tror inte på domedagen, men om den kommer. Det är lite mitt emellan. Så hans kompanjon sa akafarta, du har begått otro, du är en icke-troende. Och den fjärde kategorin är kufrul i'rad. Den kufr där personen vänder sig bort från islam. Han vänder sig bort från islam. Och dess bevis är Allahs uttalande: وَالَّذِينَ كَفَرُوا عَمَّا أُنذِرُوا مُعْرِذُونَ. Att de som förnekar vänder sig bort från varningarna de har fått. De som förnekar, alltså kuffar, vänder sig bort från varningarna de har fått. Och denna vers finns i surat al-Ahqaf, och det är vers 3. Och det finns andra liknande verser i Koranen som bevisar detta. Och denna sak är ju en av nawaqid al-islam, en av de 10 saker som tar människan ut ur islam. Det är den sista som Sheikh Mohammed ibn Abdurrahman nämner, den 10:e, som för människan ut ur islam. Och de säger här ulema, eller han säger Sheikh Mohammed ibn Abdurrahman, nam الإعراض عن دين الله تعالى لا يتعلمه ولا يعمل به.
att vända sig bort från Allahs religion. Man varken lär sig religionen eller agerar i enlighet med den. Och det här, Sheikh Fawzan nämner att det här med att inte lära sig religionen eller agera på den, att det då är på grund av att personen inte har någon rörba, han har ingen som helst vilja. Inte på grund av lathet eller att han inte kan, utan på grund av att han har ingen som helst vilja att lära sig religionen eller att praktisera religionen. Hada yakfur. Denna person går ut från islam, eftersom att denna person inte vill ha religionen. Det här är ett tecken på att denna person inte vill ha religionen. Och så säger Sheikh Fawzan också i hans Sharh Nawaqid al-Islam, och på samma sätt personen som lär sig om religionen men inte agerar i enlighet med den. Han gör ingenting från religionen. Han ber inte, han fastar inte, han betalar ingen zakat. Han kan om religionen men han gör ingenting om religionen, från religionen. Att denna person är också en person som är kafir. Alltså han vägrar att agera då han är kapabel till att agera. Och i detta finns en rad på al-murji'a, den sekten som säger att iman är i hjärtat, man behöver inte agera. Men i islam så måste man agera. Så det här är en mycket farlig sak, att en person vänder sig bort från det som profeterna har kommit med. De vill varken höra det, de vill inte tro på det med deras hjärtan, och de vill inte heller agera i enlighet med det. Och den femte och sista kategorin av kufr är kufrun nifaq. Och dess bevis är Allahs uttalande. Jag kan översätta nifaq. Hyckleri. Allahs uttalande: "Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun." Surat al-Munafiqun, vers 3. Som kan betyda: därför att därför att de utåt bekänner tron men förnekar den i hjärtat, och då förseglas deras hjärtan så att de inte ska förstå. Alltså munafiqun bekänner tron utåt, de säger att de är muslimer men förnekar den i hjärtat, och då förseglas deras hjärtan så att de inte ska förstå. På arabiska. Den femte kategorin av kufr är kufr nifaq, otron av hyckleri, där en person säger att han är muslim och kanske visar att han är muslim men i hjärtat så tror han inte på islam. Det här är utan tvekan en person som inte är muslim. Han är en hycklare. Och de är de värsta. Den värsta formen av kufr och kuffar är al-munafiqin. Och det här är ju då självklart nifaqul akbar, den stora nifaq. För vi kommer komma till det nästa där, så att det finns två olika nifaq också, den stora och den som är mindre. Och sen går vi vidare till den andra kategorin av kufr, som är den mindre formen av kufr, som inte tar personen ut ur islam, som kallas för al-kufr al-amali. Kufr som har med ens gärningar att göra. Och Abu Ubaida, en av salaf, det här är inte från Sheikh Fawzans bok, det var ett tillägg. Abu Ubaida, han säger att denna kufr huwa min akhlaq wa sunan allati alayhi al-kuffar wal mushrikun. Att denna kufr är ett beteende eller moral och karaktär som kuffar och mushrikun besitter. Som till exempel att döda och att ljuga kufr. Att till exempel vara otacksam och så vidare. Vi ska nämna lite exempel på det här. Och denna kufr, kufr al-asgar, det är den kufr som har nämnts i kitab och sunna och
Han nämns under ordet kuffer. Okej? Men den når inte nivån av kuffer al-akbar, den stora sortens kuffer. Och exempel på denna kuffer är till exempel kuffer al-ni'ma. Att förneka eller att vara otacksam. Att inte vara tacksam till Allah subhanahu wa ta'ala för de otroligt många välsignelser han har gett. Det kallas för kuffer al-ni'ma. Så som Allah subhanahu wa ta'ala säger i denna vers, وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ. Surat al-Nahl, vers 112. Vilket kan betyda Allah framställer liknelsen av en stad. Invånarna levde där lugna och trygga, tillförsäkrade en riklig försäkring från alla håll. Alltså det kom mat och frukt från alla håll. Och det sades att denna stad var Mekka. Men dess folk förnekade Allahs välsignelser. Och Allah lät dem pröva på hungerns och fruktans elände på grund av det som de gjorde. Så här nämner Allah subhanahu wa ta'ala ordet kufr. فَكَفَرَتْ بِعَنْعُمِ اللَّهِ. Så de var otacksamma. De förnekade Allahs välsignelser. Så det är en sorts kuffer. Och ett annat exempel på kuffer al-asgar är hadithen där profeten sallallahu alaihi wasallam han sa: Sibab al-muslim fusuqun wa qitaluhu kuffer. Att svära över en muslim är synd, fusuq, överträdelse. Men att slåss mot honom eller strida mot honom är kuffer. Och den hadith finns i Bukhari och Muslim. Och liknande är hadithen där han sa alaihissalatu wassalam: La tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dakum riqaba ba'd. Att återfall inte kuffar, alltså bli inte kuffar efter mig genom att slå eller hugga varandra snackar, genom att döda eller slåss mot varandra. Och denna hadith finns också hos Bukhari och Muslim. Och liknande, att svära vid någon annan än Allah är också en kuffer, som är den mindre formen av kuffer, baserat på profetens uttalande alaihissalatu wassalam: Man halafa bi ghayri Allahi faqad kafara aw ashrak. Att den som svär vid någon annan än Allah har begått kuffer eller shirk. Och denna hadith finns i Tirmidhi och Hakim, och Tirmidhi säger att den är hasan. Och Sheikhen säger att Allah subhanahu wa ta'ala har nämnt att personen som gör en stor synd, att han är mu'min. Då Allah subhanahu wa ta'ala säger: Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Att oni som tror, al-qisas, lagar om rättvisa i straff, är föreskrivet för er om någon mördas. Så Allah tilltalar personen som har mördat, han tilltalar honom med Ya ayyuhal ladhina amanu, och ni som tror. Och han även han gör även denna person till en broder till de troende. Då Allah subhanahu wa ta'ala säger: فَمَنْ عُفِيَ لَهُ مِنْ أَخِيهِ شَيْءٍ فَاتِّبَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ بِإِحْسَانٍ. Men om mördaren blir förlåten av sin broder, för ni vet i islam, om någon dödar någon så kan den mördades familj förlåta denna människa. Okej? Om de alla är överens på att han ska dödas, att hans liv ska tas, då tas hans liv. Men om någon i familjen förlåter den här människan, då blir människan förlåten. Och Allah kallade dessa människor som kan ha rätt att förlåta honom för bröder, hans bröder. Okej, fast han har dödat deras släkting, så kallar Allah ändå dem för bröder. Alltså bevisar att det där är inte större. Ja, att han är fortfarande muslim. Och här har han begått mord, han har dödat. Och vad sa vi innan? Att profeten sa som han sa, och att slåss mot en muslim är kuffer.
Vilket bevisar att det här är kufr dun al-kufr, en mindre typ av kufr. Okej? Okay? Och som man sa i den andra hadithen, la tarji'u ba'di kuffara, att bli inte kuffar efter mig genom att kriga mot varandra. Och Allah säger också i Koranen, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma, att om två grupper av de troende slåss mot varandra, så mäkla fred mellan dem. Wa in ta'ifatani minal mu'minina, om två grupper av al-mu'minin slåss mot varandra, ja, troende, så mäkla fred mellan dem. Han sa inte minal kafirin utan minal mu'minin, fa aslihu baynahuma. Och denna vers finns i surat al-Hujurat, vers 9. Och de verserna innan angående det här med dödandet finns i surat al-Baqara, vers 178. Och Allah nämner också i surat al-Hujurat direkt efteråt, då han säger, innama al-mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum, att sannoliken så är de troende bröder, så mäkla fred mellan dem. Gällande att de tidigare har slagit, så man ska mäkla fred mellan dem. För de inna mel mu'minuna ikhwa, de är bröder. Och detta är taget från Sharh al-Tahawi, som Sheikh Fawzan nämner, men det är förkortat. Sharh al-Tahawi. Och jag lägger till här, det finns en annan sorts kuffer som är kuffer, dunal kuffer, som är en mindre form av kuffer, som är till exempel att styra med någon annan än Allahs lag. Så som Allah subhanahu wa ta'ala nämner ju i surat al-Ma'ida, att då han säger وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهِ فَأُولَيْكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, att den som inte styr med Allahs lag, då är de al-kafirun, de är typ kuffar, icke-troende. Så Ibn Abbas och andra av Salaf, de har sagt att det här är kuffer dunal kuffer. Det är en mindre form av kuffer. Fast det här är då på villkor att personen som styr med en annan lag än Allahs lag vet att han ska styra med Allahs lag, att den är bättre. Men om personen tror att jag inte behöver styra med Allahs lag, eller att Allahs lag inte passar in i denna tid, eller att styra med demokrati är som att styra med islam, då blir personen kafir. Efter att han då har förstått sig på att det här är fel. Och en annan sak som har nämnts i sunnan angående kuffer är hadithen där profeten sa, som han pratade om kvinnorna, så sa han yakfurna eller ashir, att de yakfurna, de begår kuffer mot deras män. Yakfurna eller ihsan, de är otacksamma. Och det är samma sak här som menas här, en kuffer duna kuffer, en mindre typ av kuffer, de är otacksamma. Och så sa han, om du skulle vara snäll och trevlig mot henne hela den tiden som ni är tillsammans, och sen skulle hon se någonting litet från dig, då skulle hon säga, jag har aldrig sett någonting gott från dig. Och denna hadith finns i Bukhari och Muslim. Så sheikhen avslutar med att säga, förkortat eller sammanfattat, skillnaden mellan den stora och den mindre typen av kuffer är det som följande. Anna al-kufr al-akbar yukhriju min al-mil'a, att den stora formen av kufr tar personen ut från islam och nollställer hans gärningar. Men den lilla formen av kufr, eller den mindre formen av kufr, tar inte personen ut från islam och nollställer inte hans gärningar. Men det minskar personens gärningar baserat på baserat på vad personen har gjort, och denna person yu'rad sahibuha lil wa'id, han då kan få Allah subhanahu wa ta'ala straff, han är under hot kan man säga, eller wa'id. Den andra skillnaden är anna al-kufr al-akbar yukhallad sahibuhu fin nar, att den som begår kufr al-akbar kommer att vara i elden i all evighet. والكفر الأصغر إذا دخل صاحبه النار فإنه لا يخلد فيها. Men vad gäller den mindre formen av kuffer, om den som har begått den går in i elden, så kommer han inte att vara där i all evighet. وقد يتوب الله عليه على صاحبه فلا يدخله النار أصلا.
Och Allah subhanahu wa ta'ala kan förlåta denna person så att han inte ens behöver gå in i elden. Men om han går in i elden så kommer han inte vara där i all evighet. Och den tredje skillnaden är anna al-kufr al-akbar yubihu ad-dam wal-mal wa al-kufr al-asghar la yubihu ad-dam wal-mal. Att den större formen av kufr gör att personens blod och pengar blir halal, och den mindre typen av kufr gör inte att personens blod och pengar blir halal. Men det här gäller ju då i islamiska länder, då man till exempel en person lämnar islam eller en person man för krig mot icke-muslimer och så vidare. Och det här är ingenting man ska gå och praktisera här liksom, att säga att alla som begår kufr al-akbar har man rätt att döda och ta deras pengar. Utan det här gäller då i muslimska länder där man praktiserar sharia. Och det här är också saker som går tillbaka till ledaren. Det här är ingenting som man ska ta i sina egna händer. Utan i islam finns det inte att man går och dödar folk och tar deras pengar. Utan det här är någonting som går tillbaka till ledaren. Den fjärde och sista skillnaden är en al-kufr al-akbar yujibu al-adawatu al-khalisa bayna sahibuhu wa bayna al-mu'minina fala yajuz lil-mu'minina mahabbatuhu wala wa muwalatuhu walau kan aqrab qarib. At al-kufr al-akbar, den större formen av kufr, nödvändiggör hat, ett rent hat mellan denna människa och de troende. Att de troende har ett hat mot denna människa. För det är inte tillåtet för de troende att älska denna människa och att ta honom som beskyddare eller nära vän, även om han skulle vara den närmaste släktingen. Men vad gäller den mindre formen av kufr, så förbjuder den inte att man har al-muwala, att man tar dessa människor till nära vänner. Utan denna person ska man älska. Den ska älskas och tas hand om som vän. Man kan ha honom som vän också, i enlighet med hans iman. Och hatas och tas som fiende i enlighet med hans synder. Alltså om en synd begår den mindre typen av kufr och synder, så ska han ändå älskas för att han är muslim och för den iman som finns i honom. Men på sätt och vis ska man också ha ett hat mot de synder och honom som person, beroende på hur allvarliga de är. Och här avslutar sheikhen detta kapitel. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu ala nabina Muhammad. Så jag hoppas att ni har förstått. Hur många typer av kufr finns det, Josef? Två. Och Abdurrahman, hur många är den första? Kufr al-akbar, utan att kolla. Fem. Fem, okej. Okay. Okej. Okay. Och kommer ni ihåg de fem? Ja. Den första är takdib. Musa. Den första är takdib, att förneka. Och den andra var al-iba wal istikbar, att vägra och att vara högmodig. Och den tredje, kufr al-shak, där man tvekar och tvivlar och är osäker. Och den fjärde var kufr al-i'rad, som betyder att man vänder sig bort. Och den femte var kufr al-nifaq, hyckleri. Och sen nämnde vi den mindre formen av kufr, som har med liksom dåliga gärningar att göra. Okej? Okay? Som vi nämnde till exempel att döda en muslim, att styra med någon annan än Allahs lag, att svära vid någon annan än Allah, att vara otacksam mot Allah subhanahu wa ta'ala är också en typ av kufr. Och att lämna salah är också en typ av kufr, som det har sagts i hadithen. Fast då finns det i ikhtilafen, är det kufr al-akbar eller asrar? Ja. Så det var kortfattat angående detta. Och personen Suleiman, Marshall, du vill ha en fråga. Personen som begår kufr al-akbar, är han muslim? Nej. Men också här finns en annan sak som sheikhen inte tar upp. Det är att man måste liksom bevisa för folk. Personen kan göra någonting fel som han inte känner till. Så då måste man kanske bevisa för personen. Han kanske är jahil och så vidare. Så man kanske måste bevisa för honom. Och det här kommer vi prata om ikväll. I vår lektion ikväll, inshallah. Lite om dessa saker.